hej. Men nu är det morgon och ljuset som ett helt kommer från min kära väckarklocka. Så vi bär bort. Den lyser. Det ramlat ner en panna på stolen. Jag ska gå till skolan, men jag har inte sminkat mig än. Som ni kanske ser. Så nu förstår vi till lite och ska sminka mig. Here before the dator. Det sämsta spegeln här. Men just det. Den här spegeln som jag. Där är då en ögonfransspegel. Nu ska jag prova en sak. För de ögonfransarna brukar jag ha mycket bättre än de ögonfransarna. Så nu ska jag prova att ta mascara. På de ögonfransarna. Där. De. Det gör skillnad. Det gjorde ingen skillnad. Okej, jag vet att det inte syns. Eller knappt syns. På datorn. På själva min typ. Men så syns verkligheten. I promise you. Nu är det lite verkligen. Mascara blickar i super sexigt och var jättegod. Det är jag. Tack. Ett lag till. Ja. Mamma frågade om jag har tagit med mig en smörgås. För det ska faktiskt gå redan ikväll. Ja, gärna. Perfekt. Om ni inte hörde så frågade hon om jag ville ha till. Perfekt. Och sen så tar du på den här lilla borsten för en liten här finish. Jag vill ta bort lite där klumpar som jag fick någonting mer. Men jag tror att det klumpar för en plats. Där. Bitch please, nu har jag en mascara på mig. Titta, den syns till och med. Syns till och med i bild. Det är så bra att det är jättebra. Jag bara kollade så att jag inte skulle sätta armbågen i min mascara. Och titta där i spegeln. Där någonstans. Spegeln. Där spegeln. Någonting. Men sluta inte med. Då ser man min lampa. Jag kan inte luta på så. Där ser man min lilla lampa där. Det är min väckarklocka. Men, jag måste gå snart. Men, puss. Ses imorgon. Nej. Jag satte armen på mascara borta. Det blev ingen bläck. Mission completed. Låt oss